Bluffare har många skepnader. Flacka med blicken är en klassiker hos orutinerade lögnare. Ingen pokerface man blir skrämd av. Han ljuger mest för att han har minst poäng. Passa på nu medan ni har chansen att ta pengarna. Den som bluffar bäst vinner mest i Pokerface imorgon klockan 8 i TV4.